Vi är nu överens i regeringen också som kommer i den budget som Anders Borg bär till riksdagen nästa vecka. I den står det följande: regeringen avser återkomma till riksdagen med ett lagförslag om bristande tillgänglighet för personer med funktionsnedsättning som en form av diskriminering. Detta är en viktig delseger för alla som har tagit kampen för, och jag säger delseger, målet. Men detta är första gången vi alla fyra partier i regeringen är överens om att vi ska återkomma med ett lagförslag, och sen en proposition till riksdagen med förslag om skärpa lagstiftning. Samhället. För första gången är regeringens fyra partier överens om att komma med ett lagförslag när det gäller bristande tillgänglighet. Det avslöjade integrationsminister Erik Ullenhag inför de 200 personerna som var samlade till Neurologiskt handikappades riksförbunds kongress 2013 utanför Stockholm idag. Det har gått över 1000 dagar sedan promemorian Bortom fagert tal lades fram, som skulle vara grunden till ett lagförslag om att icke-tillgänglighet i det offentliga samhället ska behandlas som diskriminering enligt svensk lag. Den så kallade torsdagsaktionen vid regeringskansliets entré har påmint ministrarna om att det måste komma ett konkret lagförslag. Och det verkar alltså nu som om denna manifestation ger resultat. För första gången är alla fyra partierna i regeringen överens om att äntligen försöka få fram ett konkret lagförslag om detta i höstens budgetproposition. Vi är överens i samband med budgetförhandling om att regeringen ska återkomma med ett lagförslag om bristande tillgänglighet som diskriminering. Och det är en väldigt viktig delseger. Sen ska vi förhandla hur propositionen ska se ut och återkomma i detalj till riksdagen. Men det vi säger i statsbudgeten, det är vad vi siktar på åstadkomma under kommande år. Så det är en väldigt viktig seger. Vad tror du den här torsdagsaktionen har betytt nu då? 1020 dagar någonting har det gått nu. Jag tror han betytt väldigt mycket, därför att han har varit ett stöd för mig och andra som har försökt driva på i frågan om bristande tillgänglighet som diskriminering. Att kunna visa att det här är en viktig fråga för många människor, och man har varit synlig i torsdagsaktionen. Ganska spännande i en värld där man talar om PR-konsulter och mediatrick och sådär, att den här ganska traditionella att visa upp att man finns och ställa politiker till svars faktiskt spelar roll. Men vad händer någonting praktiskt här? Vad händer framöver nu? När kan vi se någonting konkret? Det som händer nu är att vi är överens, alla fyra partier, redan med att vi ska återkomma med ett lagförslag. Och det innebär att nu bereder vi och jobbar igenom ett lagförslag som vi ska återkomma med till riksdagen. Så att, det är en delseger, jag vill undersöka det. Vi är inte i mål riktigt ännu. Men det kommer bli någon slags remissrunda när lagförslaget kommer, eller? Så fungerar det, att det blir en lagrådsremiss till börja med och sen en proposition. Så det tar alltid en tid att gå i mål. Nu har vi haft tid att bereda, som det heter, frågan tidigare. Så vi har ett grundarbete gjort. Men vi är överens om att vi kommer ett lagförslag, och det innebär att vi får en förhandling. En betydligt skarpare förhandling mellan regeringspartierna och mellan departementen. Det finns ju en promemoria Bortom fagert tal. Kommer den se väldigt annorlunda ut än den, eller är det fortfarande grunden? Det får vi se. Grunden är Bortom fagert tal. Det här är en fråga som man kan påpeka, för man har ägnat sig åt handikappolitik ett antal år, att den har diskuterats under väldigt, väldigt många år. En problematik som inte var riktigt utlöst med Bortom fagert tal, det var ju exakt hur man ska formulera lagtexten och exakt hur kostnaderna ser ut. Min grundläggande inställning är att vi har en lagstiftning i huvudsak på plats kring att samhället ska vara tillgängligt. Om man då kopplar en individuell klagorätt till exempel lagstiftning om kollektivtrafik, så bör inte det bli nya kostnader, utan det är sånt som borde ha gjorts. Maria Johansson, DHR och ordförande här på kongressen. När du hörde Erik Ullenhags tal, vad tänkte du? Nej, men det är ju fantastiskt. Jag är fortfarande omtumlad faktiskt. Och dels utifrån, först och främst utifrån beskedet naturligtvis, om att man nu ändå ska ta ett steg i rätt riktning. Det är ju otroligt. Alltså det är ju som han uttryckte det, en delseger för torsdagsaktionen. Och det ska vi verkligen ta till oss och vara jättestolta över. Och det visar ju att det lönar sig att kämpa, att inte ge upp. Och det är, ja, men du ser, jag är ju helt... Oj, fortfarande lite hög på det här. Eller så har jag inte fattat riktigt, jag vet inte. Nej, men det var fantastiskt. Fantastiskt roligt att få ett besked om att de äntligen faktiskt är överens om att gå vidare. Underbart. Och sen tycker jag att själva talet i sig var jättestarkt. Det var ett väldigt, väldigt bra tal som ringade in precis vad det handlar om. Det handlar om människosyn och det handlar om vilket samhälle vi vill ha. Så att, ja... Det var dubbel bemärkelse, väldigt starkt.